Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massor av nytt smink. Vi har nyheter från LO Cosmetics. Vi har en ny svinfin setting spray från Idun Minerals. Lite andra saker för de har verkligen gjort en rebranding. Jag har också lite foundation. Jag har Diors nya concealer som alla säger är så himla bra. Och jag har också lite nyheter från Morpheus. Så låt oss dyka in i det här. I am very excited. Jag börjar som alltid med lite ögonskuggsbas. Jag gillar ju att göra mina ögon först. Och min favorit ögonskuggsbas är ju från Gloss Gods. Det är deras Dat Base som jag jobbar in på hela locket så att det inte är ett tjockt lager. Sen så har då LH Cosmetics släppt en ny ögonskuggspalett. Och jag fick se den här innan den lanserades. För när jag var på LH Cosmetics kontor för ett tag sedan och hängde lite med Linda och dem, så visade de den här på mig och de testade den också på mig. Så Linda gjorde en look på mig. Och den looken, jag kan klippa in den här, blev så jävla fin. Och jag vet redan att jag tycker om den här. Jag fick liksom leka och pilla med den då. Men det här är alltså då exemplaret som har kommit. Jag har inte hunnit leka med den hemma sedan dess. Så den här tänkte jag att vi skulle använda idag. Men utöver att vi ska använda den här, så tänkte jag också, ni vet att Gloss Gods, de har massa pigment. Och de har släppt, de har släppt så här många nya pigment, alltså en hel del. Och jag tänkte att vi skulle även använda en eller två kanske av de här tillsammans med de matta skuggorna från LO Cosmetics paletten. Och det är många som har frågat hur man jobbar med de här, för er som inte vet det, de har massa färger sedan tidigare. Och de är lite olika, de olika pigmenten. Några är, som jag tror att den här Kaleidoscope som är den nya, eller en av de nya är lite mer flikig liksom än andra. Och några är mer finmalda och så. Men de är duo och multichromes som går i flera olika färger och jag älskar dessa. De kan vara lite svåra att jobba med, men jag tror att det handlar om att man ska hitta ett sätt att jobba med. Mitt favoritsätt att jobba med är typ att använda ett glitter glue eller på typ en kladdig bas eller typ på en så, du vet någonting. Men de har släppt den här. Det här är alltså Gloss Gods nya. Jag tror att den här finns att köpa nu, men oavsett så har jag fått den här ifrån Gloss Gods nu. Jag älskar Gloss Gods, helt fantastiskt. Så det här är deras nya Perfect Primer. Och den här kan man använda som en ögonskuggsbas. Men jag gillar ju en färgad ögonskuggsbas. Vi ska se om jag kan få upp den här bara. Jag är lite klibbig om händerna. Men jag gillar ju en färgad ögonskuggsbas. Så jag använder ju Dat Base. Men jag vet att det är många som föredrar en genomskinlig bas. Och om man är lite mer oljig på ögonlocken, för helvete. Jag är så kladdig så jag får inte upp den här. Det är så inget svårt att öppna den egentligen. Det var bara jag som var kladdig. Men den här är helt enkelt genomskinlig. Och jag tror att många som är oljigare än vad jag är skulle gilla den här som en ögonskuggsbas. Men den här går då också att applicera under eller tillsammans, alltså blanda ihop som en liten paste med dessa pigment, så det ska vi testa. Men jag börjar med att lägga lite ögonskugga ifrån LO Cosmetics paletten. Jag tar först den här gråa och den här är väldigt kall och härlig. Jag tror att det är så många som skulle tycka om den här. Den här heter Chili. Alltså som att det är chill outside. It's a little bit chilly. Och kolla vilken fin grå. Alltså så fin. På mig så blir ju grått ofta väldigt blått. Just för att jag har en hudton som gör att det slår över i blått. Men den här blir verkligen grå på mig. Jag tänkte att vi skulle göra ett halo eye idag. För att verkligen få de här pigmenten på ovansidan och poppa. Jag gillar verkligen förpackningen på den här också. Den är smidig att ha med. Den är i papp. Den är lätt i en spegel på insidan. I really like it. Och kolla vilken fin färg. Alltså när Linda använde den här på mig, alltså jag var i chock. Så jävla fin. Och jag tycker att det här är helt rätt sätt för dem att gå. Jättefin. Jag hoppas att det kommer fler i det här formatet. Kolla vad fin den här matta är. Går till en fluffigare pensel. Det här är 301 från Flair. Den första var också Flair. Och sen så tar jag jättelite av den gråa. De är väldigt pigmenterade. Och hjälper till att blända kanterna lite grann innan jag går in med ytterligare en färg. Och då är frågan, ska jag ta den mer lila eller den mer blå? Det är ju frågan. Jag tänker kanske att jag ska gå åt det mer blåa hållet. Gud, jag älskar den här grå. Den är så fin. Jag tror att jag går in med Air, som är den här ljuspastellblåa. Se till att det inte är så mycket pigment på lilla penseln. Gud, den är så pigmenterad. Och sen klappar jag den uppe på. Jag kan alltid förstärka det gråa sen. Oroa er inte över det, så det mörka kommer fortfarande skina igenom när jag liksom har bländat klart. Men den här bländar jag igenom hela, så att det finns en matt skugga hela vägen uppåt jämnt. Oj vad fin, åh gud, ser ni vad pigmenterad. Så jag jobbar den här som en jämn skugga över den mörka. Man kan också om man vill jobba in den blåa först och sen mörka upp hörnen med den gråa.
Men ni känner mig, jag gillar att lägga de mörka färgerna först och sen jobba uppe på dem. Sen kan man alltid som sagt förstärka de mörkare. Gud vad pigmenterad. Det märks att den här paletten har en annan formula än deras vanliga, vad ska man säga, typ de stora paletterna, Infinity paletterna. För den här är ju väldigt mycket mer pigmenterad tycker jag. Älskar. Bara för att jag ska ha en bas för de andra. Den här kommer inte synas så mycket sen, men jag vill att ni ska se, för det här är den finaste skuggan i hela den här paletten tycker jag. Den heter Haze och den är en duochrome. Ser ni att den går typ från, vad ska man säga, att den går från blå till typ grönt till typ lila. Alltså kolla, jag vet inte, men kolla vad den här är fin. Och som sagt, jag lägger den med fingret ganska så här lite slarvigt på mitten. Och man behöver absolut inte ha pigmenten över de här, men jag vill bara testa dem så gärna idag. Så jag trycker på den här i mitten utav ögat. Gud vad fin. Den här kommer att bli en sån jävla poppis palett alltså. Speciellt i höst tror jag. När man vill gå tillbaka till det här lite mörkare typ och så. Med det sagt, den är tillräckligt ljus och pastellig här i hörnen och så, att man definitivt kan använda den här nu i sommar också. Den här blåa är ju magnifik. Den skulle vara så fantastiskt fin bara på sin egen hand liksom. Åh, jag visste ju redan att jag gillade den, men jag ville så gärna visa upp den. Så himla fin, jag kommer lägga den här skuggorna även under ögat sen. Men vi hoppar över till pigmenten lite grann. Och då finns det ju då massa olika. Den här är ju väldigt fin, den här heter Prism. Jag har också Pixie, ser ut med som en multifärgad. Alltså de här är helt galna, den här mörkblåa. Om vi ska lägga den här på svart eyeliner sen, den kommer vara helt magnifik. Den här gröna hade passat så bra, den här heter Simsalabim. Jag kommer göra någon typ av swatch-video med alla pigmenten så att ni kan se dem i sin rätta stuk på Instagram. Om jag har hunnit göra dem när ni får den här videon så kommer jag klippa in här vid sidan om. Men jag tror idag, jag tror idag att jag ska ha någon av de här. Det här är Lollapalooza, Fairy och Prism. Jag tror att jag kanske ska ta Fairy. Den ser ut att vara ljus och sen blå och grön typ. Nu när jag öppnar den så ser den också typ lite orange ut. Åh! Oh, jävlar, ska vi swatcha den först? Oh my goodness! Kolla! Oh my god! Nu hoppas jag att jag tycker om den här. Alltså, jag har hört om den här. Jag börjar med att ta en liten fluffig pensel och sen så kommer jag ta lite av den här primern då, eller pigmentsättan, whatever du vill kalla det. Och så jobbar jag in det lite i penseln. Och sen lägger jag lite här över bara locket. Jag gör ett i taget så får vi se om jag lär mig någonting. Jag lägger den då på hela mittenlocket. Och sen duttar jag samma pensel i det här pigmentet. Nu ska vi se. Oj, den var väldigt rosa. Åh! Kolla! Men den ser så grön ut i pannen. Det här är det luriga, vet ni, med multichromes. Kolla. Oh my freaking god. Jag dör, jag hoppas verkligen att ni ser. Frågan är alltså om ni kommer se i det här ljuset för att det är så himla. Nu tog jag bort min telefon. Det var bara därför det lät splush, men kolla här. Jag vet inte om det kommer hjälpa någonting att jag kör blixten. Men alltså, herregud. Se till verkligen att ni kollar swatches när ni köper de här och inte bara kolla så här, för i den här burken så tycker jag att den ser blågrön ut, men på mina ögon så blir det liksom en rosa guld, I don't even know alltså, men den är så himla fin. Jag gillar verkligen den här typ klistret eller vad man ska säga. Jag har svårt att tro att jag kommer tycka om den här super mycket som en primer. Jag säger inte att jag inte kommer det, men jag har svårt att tro att det här är min typ av produkter när det kommer till det. Men om ni ska göra typ grafiska glitter eller whatever, då kommer ni att älska den här eller vill fästa saker. Det har liksom helt torkat ner och det verkar sitta som bomben. Vi ska se om den liksom hinner lägga sig lite i de här små, alltså ögonlocks, vad ska man säga, ögonlocks ni fattar, rynkorna liksom. Men jävla vad fin. I love it. De här kommer jag ska definitivt göra någon typ av swatch video åt er så att ni får se hur det ser ut. Alltså jag kan inte sluta stirra på ögonen. Alltså de är så jävla fina.
My god, nu ska vi börja med basen. Och jag har ingen primer för att jag tänkte att vi skulle testa den här ordentligt idag. Det här är någonting som ni har bett om och det är från märket Kimchi Chic. Och det här är deras a really good foundation. Och den här tror jag ska vara dunder fulltäckande extra allt. Jag hoppas att färgen som jag har valt är bra. Nu när jag brun utan sola med mer, nu har jag ingen brun utan sol alls på mig idag, så är det lite svårt ibland. Jag vet inte hur jag har tänkt när jag har beställt den här, men det här är i alla fall 103L. Och den ser ut som att den skulle kunna vara bara ett uns mörk, men jag tror inte det gör någonting. Jag sätter tillbaka mitt lilla hår bakom lilla öronen, så ska vi se. Superfin flaska, superfin liksom glasflaska. Ska vi se. Det var typ, oj, 2,5 pump. Och jag vet inte riktigt så mycket, om jag ska vara ärlig så minns jag typ inte så mycket om vad den här ska göra. Men jag har gillat verkligen Kimchi Chic tidigare. Alltså allt jag testat tidigare, pudret, bronsen och det, har varit jättebra. Jag har varit jättenöjd. Jag tänkte kanske att jag skulle göra ett full face med Kimchi Chic framöver. Är det något ni vill se? Jag har blött min, det här är Kaja svamp. Alla mina, alltså jag gillar den här jättemycket, men alla mina vanliga favoriter är i tvätten. Men jag gillar den här jättemycket, den är bra. Det här är, just färgen är från adventskalendern, men den är precis likadan som den vanliga. Färgen var ju riktigt bra på mig. Jag trodde typ att den skulle vara mattare, jag hade för mig det någonstans i huvudet. Men jag kan också ha fel. Jag är ju väldigt torr just nu, med betoning på väldigt. Men allting ser ut att sitta fint hittills. Om den är lite mattare, vi ska se hur den torkar ner, så är det i alla fall inte så pass att den inte går att jobba med. Den alltså går att jobba ut jättefint bra. Ser väldigt fin ut, gud. Medium täckning hittills, så jag tog ju då 2,5 pump. Och då har jag dragit ner på halsen ganska mycket, för den är en halv nyans typ för mörk för mig. Men jag är helt övertygad om, det ser ut som det är verkligen i alla fall, att den går att bygga upp väldigt mycket. Jag hade väldigt mycket lyster i basen just för att jag hade maxat med just för att jag hade maxat med fukt under. Och jag håller på att testa Hiccups nya solskydd. Jag vet inte riktigt när ni får den här videon, som vanligt när jag filmar så här. Men i inspelad stund så har den här inte släppts än, utan jag är den första som får testa den utanför Hiccups kontor, vilket känns jättekul, för jag ville hinna få med den i mitt solskyddstest. Så den har jag börjat testa nu. Den första intrycket finns på min Instagram, där jag har gjort första intryck på massa solskydd i vår. Och sen kommer jag sammanfatta det här snart. Det här blir en av de sista jag testar i år som ska vara med i det här testet då. Så jag kommer göra en sammanfattande recension. Den här foundationen är superfin. Jag tycker inte att jag får någon extrem textur. Väldigt fin lyster med all den här lystern under då. Torkar ner fint känns det som, men den torkar inte ner så himla fort. Vilket är gött, som man har tid att jobba lite mer än. Så jag har, vad tycker ni? Nu är det ju väldigt ljust här då, men jag tycker att den ser väldigt fin ut. Och färgen är nog ganska bra ändå, måste jag ändå säga. I really like it. Vi får se vad jag tycker när jag lagt på allt smink, men första intrycket bara vid applikationen är att den är väldigt fin och väldigt lätt att jobba med. Men som sagt, jag har varit väldigt imponerad av märket generellt, så jag måste definitivt testa lite mer saker. Sen så pratade jag nyligen om det här i en haul. När jag var i Amsterdam så köpte jag en, och så trodde jag inte att jag gjorde det, så jag köpte en annan. Så jag har två färger som är väldigt lika, det här är ett N och ett W. Och nu har jag ju redan köpt båda. Vi ska se här hur olika de är. Jag kanske inte behöver öppna båda eftersom båda är ett också. Alltså det är inte så konstigt, det var nog, ja ni ser ju det att den varma är definitivt varmare. Så att jag tror att jag tar lite neutrala faktiskt. Ett N. Åh, den har som en liten borste eller? Den här köpte jag nog med tanken att jag skulle brun utan sola mig lite grann. Har jag något mer att täcka? Jag tror typ inte det. Brun utan sola mig lite grann när jag kom hem. Och det har jag ju inte gjort. Så att den är typ min hudton nu. Jag tänkte nog att jag skulle ha en lite uppljusande. Men jag gillar ju hellre nästan en för mörk concealer än en alldeles för ljus concealer. En för ljus concealer kommer ju alltid då, oh jävlar,
Förlåt, du dunderdistraherad. En ljus concealer kan ju framhäva typ mörka ringar och sånt. Oh my god, kolla mina underögon. Jag vet inte när jag testade en concealer sist som bländade ut så här fint. Den har blundat ut helt. Kolla mina underögon, vad fina. Oh my goodness. Jag har inget puder va, eller? Jag vet inte om jag glömde lägga fram ett eller om jag helt enkelt inte har ett. Men jag ska väl sätta den så vi får se hur den ser ut. Men gud, jag brukar ju inte. Jag har slutat köpa puder. För att jag använder inte så mycket puder. Oh my god, kolla mina underögon. De ser perfekta ut. Färgen är en perfekt match för mig. Jag ska gå och hämta puder. Och jag har faktiskt en ny borste. Det här är Air Concealer Brush ifrån Lyko. Och jag såg en TikTok. Oh, att den här skulle vara så jävla fin med puder under ögonen. Så vi testar väl den här. Det här är alltså Air Concealer Brush nummer 08 ifrån Lyko. Det ser ut som en stor blending brush som är lite snedskuren. Och jag gillar ju puff. Gud vad fin den här är. Jag gillar ju puff väldigt mycket till ett puder. Jag använder LO Cosmetics Blotting Powder. Det är egentligen inte ett setting powder, men det är mitt favorit setting powder. Det är med Uppsala. Den är otroligt lätt och otroligt, vad ska man säga, inte tjock liksom. Och kakar aldrig på huden. Så jag som är torr behöver liksom inte ett mer high duty setting powder än så. Det är ett jättebra tips om ni vill, om ni är torra. Men ändå känner att ni vill pudra för att allting ska sitta. Så är den här ett helt fantastiskt puder att göra det med. Och för er som är oljigare så är det här ett fantastiskt blotting powder. Alltså att kunna hålla ner glans under dagen. Nej, mina underögon, lägg av. Det är perfektion. Dior. My god, jag gillar i regel Dior's basprodukter, men ingenting så här mycket. Det här är alltså Dior Backstage, det är serien. Deras Flash Perfecting Concealer. My god, alltså ni, hypen på TikTok med den här är real. Mina underögon ser flawless ut, alltså de ser perfekta ut, precis som jag vill ha dem. Okej, I like that. Vi cirklar tillbaka det om en liten stund. LO Cosmetics har också släppt någonting som heter Shaping Light. Och det här är typ som en ganska transparent, lystergivande produkt. Den heter Multi-Use Highlighter. Och den kommer i en färg, men den funkar på alla hudtoner. För den är liksom transparent. Ni ser, den kommer ut typ som vit. Men när man jobbar ut den, ser ni, så blir den typ mer som en lotion. Den har liksom inte så... Pigmentet är inte så, ser ni bara att den ger en jättefin lyster. Och den här har jag sett Linda använda långt innan de släppte den. Och jag var så taggad. Så jag tar ut lite grann på min lilla hand. Sen kommer jag gå direkt med svampen på den. Sen kommer jag lägga på alla mina högpunkter. Kolla. Ja, jag visste att jag skulle tycka om den här. Den här kommer vara en jävla dröm i sommar, hörni. Den lyfter puder lite grann. Se här. Så använd den kanske inte på pudrade områden. Och det är ju inte tanken heller, skulle jag gissa. Helt fenomenal. Kolla. Kolla vilken lyster. Okej. Jag visste ju redan att jag gillade den. Så jag kan inte säga så. Men jättekul verkligen. Vi ska gå vidare direkt. Jag har en highlighter. Som jag kanske inte kommer använda så mycket idag. För den här glowen är så fin. Men jag tänkte att jag skulle prata om det i alla fall. Jag köpte de här när jag var i Amsterdam. Det här är Morphe. Och det är deras nya bronzer och highlighter. Och jag tänker att vi i alla fall ska börja med bronzen idag. Och det är en puderbronzer. Jag är väldigt, väldigt mycket inne på krämprodukter just nu. Alltså vi snackar... Jag använder typ ingenting annat. Men de här ser så jävla fina ut. De där slänger jag iväg någonstans. Oh my god. Det här är alltså Bronze Show. Velvet Matte Pressed Powder i Bronze Vibes. Och jag ska använda en av mina favoritpuderborstar av all time. Köpte också en ny sån här Kiko. Men jag har haft en sån här tidigare i Amsterdam på Kiko. Jag har haft en sån här för alltid. Men det här är alltså en helt ny. Okej. Jag drar av lite ifall den är väldigt pigmenterad. Medel. Den är inte jättevarm. Den är medel. Vad heter det? Medel i pigmentering.
och medel i värme. Den här färgen som jag valde. Gud. Älskar. Kolla vad fin. Även på en väldigt kladdig bas. Så gör den här ett jättefint resultat. Det är väldigt upp och ner med Morphe tycker jag. Och det är det som jag gör att jag inte testar så mycket Morphe. Vill ni att jag testar mer Morphe så gör jag det. Men det är väldigt mycket upp och ner hela tiden. En del är liksom svin. Fina produkter liksom verkligen up there. Och en del är liksom värdelösa. Se till att jobba hela vägen upp i hårfästet. Jag tar den andra liksom sidan på penseln och jobbar upp. Så att det inte blir som en vit kant. För mig blir det ibland. Och det ser inte jag på grund av de här starka lamporna. Men då brukar jag jobba in det sen. Så oroa er inte. Men alltså kolla. Jättefin. Alltså jättefin. Jag går alltid över med lilla svampen. Som vi pratade om så har Idun då släppt massa nyheter. Som till exempel Setspray. Den har släppts när som helst. Jag har också fått dem här ifrån Idun. Och Idun är ju ett svenskt märke som gör jättemycket roliga alltså, produkter. Och de har bytt ut typ all sin förpackning. Så det här är de nya rouge-förpackningarna till exempel. Och de är 100% recyclable. Alltså man kan återvinna hela grejen. Vilket jag tycker är helt fantastiskt. Det här är en färg som jag verkligen tycker om. Det är havton. Så fin. Jag tror att jag använde samma pensel som jag använde till blushet. Eller till bronsen. Oj, oj, oj. Jag använder ju så mycket krämprodukter just nu. Men det finns ju få saker som är så fint som ett bra puderrouge. Gud, vilken bra testardag vi har idag, hörni. Alltså, kolla. Vem är jag ens? Alltså om ni frågar mig för något år sedan. Jag brukade hata rouge på alla och inklusive mig själv. Nu är jag så här, fan hörni, ska vi inte ha lite mer rouge? Bara lite. Blush, blush. Och så alltid svampen hörni. Nu försvann highlighten ganska mycket men kolla vad fin den skiner igenom. Behöver jag verkligen testa puder highlighten? Ska vi i alla fall, vi kan ju swatcha den när jag ändå har den här. Det här är alltså Glow Show Radiant Pressed Highlighter. Blushet jättefint, så de har ju inte ändrat formeln på den här men jag tänkte att jag slängde in det. Och de här är ju mineralblush förresten. Så de har ju en naturlig kin i sig. Nu var jag ganska glansig på kinden men de har liksom en naturlig kin i sig. Per automatik när de är de här mineral glow, ja mineral grejen liksom. Åh vad fint, jag öppnar saker. Jävla Morphe, släpp ordentliga kartonger. De blir tokig. Morphe släpps, finns ju att köpa i Sverige nu också. Det var fin. Finns ju att köpa i Sverige på Kix och de har en europeisk hemsida också som skickar. Den här hette alltså Glow Show. Jättefin, låt oss. Jag skiter i det. Jag kan väl aldrig ha för mycket lyster eller. Jag tar Flares Highlighter Pencil, den är så fin. Den ser ganska glittrig ut. Nej. Nej, usch. Nej. Jag kan säga det här nu, nej, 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 nej. Jag bländar ut den här med svampen så att vi får tillbaka det fina lystet jag hade nyss. Den har jättemycket glitterkorn. Och den är som sandpapper. Jag känner den på huden. Aj, aj. Do not wanna use. Men jag gillar verkligen glowet som jag fick ut av Shaping Lighten. So that's fine. Allt kan inte vara perfekt. Det är därför jag gör de här videorna hörni. Kom ihåg också att det bara är första intryck. Det är ibland är det svårt liksom att ge någonting mer än bara ett första intryck. Vad har vi sen då? Vi har basen. Nu kan vi äntligen spraya. Alltså jag är så taggad. Jag såg den här på Kiki Norman som är chefredaktör för tidningen Daisy Beauty. Hon hade typ en, jag vet inte vad de hade. De hade något typ av event eller något typ av press, någonting med Idun Minerals. Och jag såg den här på Kikis Instagram och bara, ursäkta, det där är den snyggaste setting sprayen som jag någonsin har sett. Och den heter Ready Set Refresh. Och för övrigt då skrev jag till Kiki och bara, ursäkta, när släpps den där då? Hon bara, inte förrän senare i juni. Och jag bara, ursäkta. Och jag bara, Idun, Idun, come on, I need that. Och jag fick den tidigt. Så det här är i alla fall en multiprodukt som både primer, sätter sminket. Och den är formulerad med 3% niacinamid. Och niacinamid vet ni, jag pratat om tidigare. Det är alltså en
superdunder hudvårdsprodukt eller ingrediens. Det är nämligen så att niacinamid jobbar jättemycket med hudens elasticitet, som gör att porer och sånt, alltså man upplever dem som mindre för att de är mer elastiska, följer med huden och håller huden stärkt och älskar det. Så himla nice. Och nu ska vi testa den här, kolla vad fin den är. Nu ska vi se, och kolla vilken mist. Jag ska bara dofta den luktar. Doftar den luktar. Åh gud. Den luktar typ inte så mycket. I like that. Åh jävlar. Vilken fin mint. Alltså jag kan inte släppa. Alltså jag kan inte släppa hur fin förpackningen är. Alltså jag kan inte. Jag har så drömt om den här setting sprayen sedan jag såg den på Kiki så. Alltså den är så fin. Jag hade egentligen tänkt att bara köra läppglans idag. Det här är de nya Liquid Love lipglossen ifrån Gloss Gods i deras nya förpackningar. Och jag pratade om de här tidigare. Men de hade en problem med sin första produktion med sin wand, alltså den här lilla inuti. Och därför så sålde de ut dem jättebilligt bara till, alltså vad det har kostat Gloss Gods att ta fram dem liksom. Eller få dem hemskickat. Inte ens det tror jag, men liksom för att mildra smällen lite. Och nu har de fått då den här slutgiltiga typ lila pastelliga förpackningen som är helt fantastisk. Och de här är då i 4 färger. De heter alltså Liquid Love. Men jag tror jag ska ha en sån på mig. Men jag tror att vi lägger ett läppstift som grund. Och det här är krämläppstiften ifrån Idun. Jag har använt, jag tror att de här bara också är vad ska man säga, alltså de är så fina. Jag tror att de här bara är det är samma läppstift som de har haft. Men de har bytt förpackning. Och den här förpackningen, jag har ett rött läppstift ifrån de här som jag har pratat om. Jag har gjort typ 3 reels på Instagram med den. Och jag älskar, jag har använt den så mycket i vintras. Som är den röda tonen. Men det här är alltså 2 stycken andra. Det här är alltså Frida och Alice. Och jag tänker nog att jag tar Alice. För Frida såg lite varm ut. Och jag lägger den som en liten bas innan läppglansen här då. Och gud vilken My Lips But Better färg. Jag skulle säga att de är lite lågpigmenterade. Och den här är verkligen helt fantastisk, kolla. Paletten är väldigt, väldigt återfuktad och fin. Jag tror inte att jag har testat de här krämvarianterna nu när jag tänker efter. Men den här var jättefin, jag hade bara kunnat ta den så här. Det är ändå glansigt och fint och så. I really like it. Men jag vill så gärna testa, eller visa er framförallt. Den här nya läppglansen. För att jag vet ju redan att formulamässigt så är den samma. Det är bara att de då gjorde om förpackningarna när de var så himla dåliga. Nu ska vi se, det finns 4 färger. Och kolla. De är liksom nudfärgade, eller vad man ska säga. För typ alla skulle jag säga. Den här skulle vara jättefin på en mörkare hud. Alla de här skulle vara jättefina på en, de flesta hudtonerna tror jag. Men den här skulle vara extra fin på någon med typ en oliv under ton. Typ lite mörkare. I like that, vilket ska jag ha? Jag tror att jag tar den här. Det här är Miss President. Den har en sån här stor och lyxig applikator nu. Lukten ni vet. Fenomenalt. Den har som en liten skopa längst ut, så man behöver inte ta någon mer produkt. Ett dipp räcker liksom. Vilket gloss. Jag länkar givetvis alla produkterna redan för, men jävlar vilket fint gloss. Men ni känner mig. Glossgods kan inte göra något fel i mina ögon. Och jag kanske är bias och bara, oh my god. Men alltså, jag tycker att de gör så jävla bra produkter. Det är helt sjukt. Så jävla kul också att det är ett kvinnoägt och svenskt företag. Det kommer jag liksom för alltid stötta liksom. I love that for us. Det här var jättefint. Jag älskar hela looken. Har jag någonting mer? Nej, vi har kört allting. Jag tänkte dock att jag skulle prata om någonting som är nytt och som jag börjar prata mer om på kanalen, och det är parfym. Och jag tänkte tipsa om 2 stycken nya som jag har bara fått hem här i veckan nu när jag spelar in den här. Det här är från Alyssa Ashley som gör en av världens mest sålda parfymer, vaniljparfymen. Den har nog alla haft vid något tillfälle. Och jag kan också säga att Coco Vanilla är så jävla god. Men det här är deras 2 nya parfymer. Och de här heter Amber Musk och Cedro Musk.
Och jag har pratat om de här lite på min Instagram och så. Men de är väldigt, väldigt nya för mig. Jag har bara använt dem några dagar här liksom. Det är två stycken myskdofter. Den här är, Amber är mer söt, vaniljig, det är lite jasmin, lite så. Medan Cedro är mer cederträ, lite mer burrig, lite mer. Jag skulle säga att den här också är väldigt, väldigt unisex. Givetvis kan alla ha alla parfymer, men jag tror att den här är väldigt tänkt som väldigt unisex. Och jag älskar Amber-masken just för att jag älskar ju en sötare doft. Och den här tänkte jag att jag skulle ha på mig idag, för jag ska strax iväg. Åh, den doftar så gott och jag tycker, alltså de här är så prisvärda och superfina tycker jag. Så jättekul att de fortfarande är igång. Jag trodde typ att de bara körde sina vaniljdofter till graven liksom. Men det är jättekul att de släpper nya parfymer. Så de är super, super härliga. Och det var slutet på den här videon. Åh gud vad gott det luktar nu. Och det är slut på den här videon, låt oss wrappa upp lite grann. Jag önskar att jag kunde göra ett wear test idag för att visa er foundationen och så. Men jag har tyvärr inte tid, det är mycket nu. Det är en fett stressig tid nu i sommar, du vet. Alla tar studenten och examen och skit och vi ska ha någon typ av semester, jag och Fredrik. Och jag har varit iväg i Amsterdam och det har varit fett, fett stressigt. Men, jag ber om ursäkt för det, nästa gång kanske. Vad ska jag säga, jag är supertaggad på hur setting sprayen kommer att upplevas under dagen. Men det känns jävla bra, jag bara har en så jävla good feeling av den här. Concealern ifrån Dior är, alltså den är dödlig. Det här tror jag kan bli en ny favorit. Highlighten ifrån Morphe kan ni skippa, alltså bu. LO Cosmetics paletten är skitfin. Gillar ni kalla toner så måste ni typ ha den här. Alltså ni bara måste det. Pigmenten ifrån Gloss Gods är sinnessjukt fina. De har inte lagt sig någonstans, ser ni? Det har inte blivit någon liksom, det har liksom inte lagt sig eller klumpat sig på något vis. Jag ska göra en swatch-video där på något sätt. Jag hoppas att den är uppe innan ni får den här videon. För i sådana fall länkar jag det här nedanför. Lipglossen ifrån Gloss Gods är också goals. Och I'm super excited. Har ni några frågor om någonting som jag pratar om så glöm inte att lämna dem här nere i beskrivningen. I kommentarsfältet. Och lämna gärna en kommentar oavsett om ni gillar den här typen av content. Så att jag vet. Tack för att ni är här. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen snart.